Dörrarna är uttänkta för att man ska känna sig liten. Det var den pedagogiska idén som fanns då. Barnen skulle känna sig små. Det börjar dra ihop sig till val och frågan om skolans framtid är i mer fokus än någonsin. Vi på Skolvärlden har träffat partiernas utbildningspolitiska talespersoner. Men den här gången ville vi att det skulle få möta alla lärares verklighet och på riktigt sätta sig in i skolans vardag. Därför låter vi inte bara lärarna ställa frågorna, vi har även gett dem varsin uppgift. En av dem är Gustav Fridolin som ska möta lärare och elever på gymnasieskolan Norra Real i Stockholm. Tjena! Hej! Trevligt! Hej, Gustav! Välkommen! Trevligt! Vad kul att du är här! Ja, vi går upp till salen! Ja. Samhällskunskapstrean som Gustav ska möta arbetar just nu med att analysera politiska tal. Gustav har därför på förhand gett dem i uppgift att välja ut sitt favorittal. Men trots att han arbetar som lärare själv känns mötet pirrigt. Det här är nog första gången jag ska blanda uppgiften att vara lärare och uppgiften att vara politiker i ett på något sätt. Liksom. Så att jag har lite av den där nervositeten som man känner när man ska gå och träffa en grupp och tala som politiker. Och så rätt mycket av den där nervositeten som man känner när man ska träffa en klass som lärare första gången. Samtidigt. Då hade jag bett er om att hitta ert favorittal. Vem skulle vilja börja med att redovisa det så jag slipper välja någon? Jag har några tal. Kör! För oss är demokratin en fråga om människovärde. Vad var du fastnade hos i det här talet? Jag gillar Palmes tretal i allmänhet. Han har väldigt tydliga betoningar. Lektionen med Gustav fortsätter. Talen varierar mellan kungliga framföranden och Martin Luther King. Och innan det är dags för Gustav att bege sig vidare till lärarrummet för utfrågning avslutas lektionen med elevfrågor. Hur ser du på rysk gasimport? Och hur ställer ni er till alltså att man ska öka antalet gruvor? Och... Hur ser du på kungahuset? Hur ser jag på kungahuset? Det där löser vi när vi klarat klimatet och skolan. Jätteroligt att få träffa klassen och ramla rätt in i ett moment som förbereds av en annan lärare och försöka ha någonting att bidra med där. Och dessutom dök det upp lite politiska frågor, det är också alltid kul såklart. Är det okej att jag går och tar mig en kopp kaffe? Ja, precis. Det tror jag vi kan tänkas behöva. På Norra Real jobbar cirka 80 lärare. Många har jobbat flera år i yrket och andra är relativt nyexaminerade. Men bilden de har av politikerns möjlighet att snabbt förändra skolan är densamma. Och att göra det på 100 dagar som Gustav Fridolin lovar, det tycker de är både naivt och verklighetsfrånvänt. Du vill förändra skolan på 100 dagar? Man ska akta sig för rubriker, men det vill säga att vi måste komma igång med det arbete som kan göra att lärare får bättre förutsättningar på sitt jobb. Och det måste vi komma igång med på 100 dagar. På kort sikt ser Miljöpartiet framförallt två saker som går att förändra. Den första är att alla program ska ge behörighet och den andra är att alla på gymnasiet ska ha minst ett estetiskt ämne. Alla gymnasieelever ska ha minst ett estetiskt ämne. Det är viktigt för er estetiken i gymnasiet, men det är också viktigt för de estetiska ämnenas kvalitet på kommunala musikskolor och grundskolor. Jag tänker att det handlar om rättigheter. Att vi har en värld som är så pass mycket kommunikativ genom andra medel än bara genom språket. I närtid ser Miljöpartiet även att vinstjakt och segregering är något som går att förändra på kort sikt. De som ska driva skola, de ska ha regler som gör att de pengar vi lägger in stannar i den skolan. Vi har ju ett skolvalsystem i Sverige idag där skolor blir valda eller bortvalda. Och det vi sett att vi kan göra i närtid för att bryta segregation, det är ju att bygga upp utbildningar på skolor som blir bortvalda, som har en profil som gör att människor som annars inte besöker de områden som de här skolorna ofta ligger i vill gå där. Skolan står ju inför många utmaningar och att jag tror att det kan tänkas ta lång tid att förändra, att det kanske inte går så snabbt. Visst är det bra att man påbörjar förändringar, men det kan tänkas ta betydligt längre tid tror jag. Du pratade om att det skulle ta 5-6 år att genomföra de här förändringarna som ni vill göra. Tittar man på McKinseys utvärdering av internationell skolutveckling till exempel, då talar man om ungefär 6 år för att vända utvecklingen i en skola. Är det det perspektivet som ni också har? Ja, det är det perspektivet forskningen har. En av Miljöpartiets ambitioner är att höja lärarlönerna. Och den finansiella lösningen på det är att höja inkomstskatten för höginkomsttagare.
Vi är beredda att göra det, för vi ser att det behövs. Då måste det ju förhandlas, och där ser vi att rekryteringsstrategin är det forum där vi skulle kunna förhandla det. Nu är vi nöjda och vill gå och jobba. Ja. Ja, men tack så jättemycket. Nu ska jag sticka till faktiskt en av de skolor jag har jobbat på.